affärsmässa, för vi tycker att det är viktigt att träffa kunder, både slutkunder, kaféer som kommer hit och också beslutsfattare inom på våra kedjekunder. Och det är en väldigt bra mässa, mycket besökare. Och vi tycker det här är en härlig mässa att vara på, för att dels för att det är extremt stort, många utställare. Jag tror att det är över 300 utställare och väldigt mycket folk. Vi vet att det av historik har varit mycket människor i omlopp här. Det har varit rätt kundsegment för oss. Och just att det snackas om det här med SAM, vi vill vara här och marknadsföra Trivec på bästa sätt. Jag heter Kasper, jag driver gängrestauranger med några kompanjoner. Och anledningen till att jag är här är för att det är ett ypperligt tillfälle att ofta träffa på säljare men även konkurrenter, det vill säga andra branschmänniskor. Ja, nej, jag tycker att det här är en bra mötesplats för branschen. Och man får träffa lite folk och nätverka på ett ganska effektivt sätt, träffa många människor och många leverantörer. Få lite inspiration och nya idéer. Att kunden får komma hit, provsmaka och jag säger vi har liksom höga smaker och höga kvalitet på det vi tillbör. Det har varit bra med folk, de har varit otroligt hjälpsamma. Det har varit liksom en skön stämning. Den här mässan den fångar ju kanske det mest snabbast utvecklande området som vi har på restaurangsidan, och det är ju fastfoodbranschen.